Verkligen. Hallå. Titta här, vet du. Tja. Det är där. Där. Hallå. Hej. Kan vi ses? Men fantastiskt. Tja. Anders. Hallå. Hej. Hallå. Du är redo, du liksom. Alltid redo. Du vaknade så här i morse. Ja. Va? Kliva ur sängen och kopp kaffe och stämde. Ja, visst. Ja. Välkommen tillbaks. Tack så mycket. Du är här igen. Ja, fan, schysst då tillbaks alltså. Men man kan inte hålla sig härifrån, eller hur? Nej, det är ju så. Det har blivit som tradition nu för mig. Nu är det tradition. Två gånger är tradition. Ja, måste komma hit varje år. Ja. Så, finns julafton, sen finns det Moraeus. Ja. Det är sånt här ställe som man skulle vilja åka till mer ofta och bara koppla bort allting. Och, vet, jag gillar ju naturen väldigt mycket. Jag har ju växt upp i storstäder liksom. Men jag föredrar ju egentligen ändå det här. Där är en. Ja. Det är ett tag sedan vi sågs. Vad hålls du på med, som man säger? Vad gör jag du för något? Jag har varit inlåst i studion, tänkte jag säga. Men jag har suttit i studion bara och skrivit låtar i typ ett år nu. Och jag har precis blivit klar med min skiva. Hur känns det? Det känns lite pirrigt för att jag släpper det själv. Alltså, så jag har startat eget skivbolag nu. Oj! Och, så det känns lite så här att när man gör det på egen hand och det blir mycket ansvar och det blir mycket mer att göra. Du går upp på morgonen, sätter på kostymen och hoppar i vd-stolen och momsberäkningar och sånt där. Exakt. Min nya musik skiljer sig väldigt mycket från det jag gjort tidigare. För min musik har varit väldigt mycket så här pop, R&B, lite dans till och med och väldigt programmerat. Och nu är det väldigt mycket akustiskt. Så det blir ett nytt sound och, som en ny grej lite grann. Ta mig tillbaks. Tillbaks då jag fick min allra första skiva. Cyklar runt och nynade på Billie Jean. I en värld där vi försvann i 8 bitar. Ta mig tillbaks. Till ett baksäte mot gamla Paris. Det var ett krig med rosa mil efter mig. Och jag kände mig så liten men så fri. Det var en sommar som aldrig tog slut. För vi levde varenda minut. Ta mig tillbaka till när allting var så stort. Ta mig tillbaka till innan allting har gjort. Man fick vänta, man fick längta, men tiden var så lång. Ta mig tillbaka till den stunden jag känner igen. Ta mig tillbaks, tillbaks skogen där vi fann en annan värld. Det var vi som skrev historierna där. Krävdes så lite för att bygga något så magiskt. Ta mig tillbaks, till alla uppenbarelser från MTV. Lika mäktigt som stadsfyrverkeri. Jag är tillbaks på hur det var ett annat liv. Det var en sommar som aldrig tog slut. För vi levde varenda minut. Ta mig tillbaka till när allting var så stort. Ta mig tillbaka till innan allt redan var gjort. Man fick vänta, man fick längta, men tiden var så långt.